För oss var det självklart att vi skulle ha 50-50. Allt fler barn bor växelvis då föräldrarna separerat. Men hur påverkas barnen? Ibland i Sverige och pusslande för att få vardagen att gå ihop. Det blir allt vanligare att barn till separerade föräldrar bor ungefär lika mycket hos sin pappa som hos sin mamma. Det visar en ny studie från Statistiska centralbyrån. För familjerna innebär det ett visst praktiskt pusslande för att även få nya relationer att funka. Det finns många sätt att lösa boendefrågan på, bland annat kollektiv. Då det här är mitt och mina barns sovrum. Och sen så är det två stycken till sovrum här, som är de andra familjerna. Och sen så har vi alla våra garderober här med kläder, där vi tog bort luckorna för att det inte skulle, vi inte skulle vara i vägen på morgonen. Vi hade liksom planerat. Idag är det bara Karins son Allan som är hemma, men annars brukar huset vara fullt med barn. Totalt bor det 7 personer i lägenheten. Det är liksom... Man leker ju mera och sen är det, man känner varandra mer för att man kanske, man gör mer saker tillsammans. Så det är typ det som är annorlunda. De 3 väninnorna var alla i samma situation. Separerade mammor med små barn. Så kom idén upp och bli sambos. Och i augusti gick flyttlasset till den 140 kvadratmeter stora lägenheten på Södermalm i Stockholm. Men alltså jag tänker att det liksom är oerhört många poänger. Alltså verkligen. Dels det här med mat och sen liksom med att de får leka med varandra och att man inte är själv och att man kan tänka på ett annat sätt. Och sen att det är ekonomiskt 1 000 000 gånger bättre. Det är väldigt mycket billigare att vara 3 som delar på en hyra än att ha en egen. Barnen bor varannan vecka hos sina pappor och varannan vecka hos mammorna. Det har blivit vanligare att bo lika mycket hos båda föräldrarna. Idag bor var 3:e barn växelvis hos mamma och pappa. I början av 80-talet var den siffran omkring 1%. Och tittar man på de par som separerat de senaste 2 åren så bor hälften av barnen växelvis. En del av förklaringen kan vara ökad jämställdhet mellan mammor och pappor. Vi har sett till exempel att pappor bidrar mer i hushållsarbetet och mammor de förvärvsarbetar i större utsträckning. Ola är tvåbarnspappa till en 11-åring och en 15-åring. Barnen bor sedan 10 år växelvis hos föräldrarna. Att ha barnen boende hos sig lika mycket har alltid varit självklart. Men för några år sedan gifte han om sig och valde då att inte flytta ihop med sin nya fru utan bli särbo. Min fru har 2 barn på ett annat håll. Jag har 2 barn. Och sen så bor vi hos varandra när vi inte har barn. Så att då tänkte vi att antagligen kommer det ta slut om vi tussar upp alla barnen samtidigt. Jag har hört så många stories om familjer med barn, hyfsat stora barn, när de flyttar ihop tillsammans. Och då tar det slut efter några år. Och det vill inte vi. Och vi har jättebra kontakt med våra ex, både hon och jag. Så att det var ett bra sätt. Jag ska se om vi kan se. Här har vi då, eftersom vi har alla barnen samtidigt varannan helg. Och sen i veckorna ser det väldigt olika. Ibland så lagar man mat. För jag tror jag gör det 4 gånger på 2 veckor. Jag tänker att vi inte utmanar att det är något fel att vara en kärnfamilj alls. Eller liksom att det är något fel att vara... Det är inte det. Utan grejen är bara så här, det finns ett till sätt. Det är mer som att man plussar. Att liksom det måste finnas många fler sätt att vara på. Lite tidigare idag gästades vi av Malin Bergström, barnpsykolog och forskare i det så kallade Elvis-projektet vid Stockholms universitet och Karolinska institutet. Elvis som är växelvis boende som hon forskar om. Och frågan är hur det växelvisa boendet påverkar barnen. Ja, men när vi har tittat i stora studier på många barn så ser vi ett genomgående mönster där barnen som bor växelvis mår aningen sämre än de som bor i kärnfamilj, men växelvis barnen mår bättre än de som bor bara eller mest med en förälder. Och det här har vi sett nu i flera studier när det gäller barn som är äldre. Man kan säga från 10 år och uppåt ungefär så ser man samma mönster ungefär i alla studier. Vad är det för råd till separerande föräldrar? En faktor som vi vet påverkar barn negativt
det är när föräldrar har konflikter och bråkar med varann och inte bekräftar varandra som föräldrar inför barnet. Det gäller små barn där man behöver bjuda in varandra i föräldraskapet som föräldrar för att barnet ska känna tillit. Och det gäller äldre barn. Om föräldrarna har pågående konflikter så får det där svåra konsekvenser för barnen på en massa olika sätt. Och de kan bestå ända upp i vuxen ålder. Mm. I SCBs undersökning ser man att små barn upp till 4 år oftast bor hos den ena föräldern, och i den här åldern så brukar det betyda mamman. Hur bra är det? Ja, det där är en stor fråga som diskuteras internationellt. I Sverige så är det också så att om man tittar på familjerätternas hemsidor som jag har gjort, så rekommenderar man på många håll att barn under 3 år inte bor växelvis. Utan man säger att barn behöver en fast punkt hos en förälder och bygga upp den relationen först och så. Men problemet är att vi faktiskt inte vet om det där stämmer. I vår forskargrupp så har vi skrivit under en artikel precis som har kommit i en amerikansk tidskrift, där vi skriver att det viktiga för småbarn är faktiskt att få bygga upp relationen till båda föräldrarna från början. Hur barnen exakt ska bo, det vet vi inte. Därför att det finns för lite studier idag på de små barnen. Men det vi vet och det vi har sett hittills, det är att barn behöver tät kontakt med båda föräldrarna, och det betyder att de också kan bo hos båda föräldrarna. Exakt hur sån fördelning ska se ut, det vet vi däremot inte. Så små barn upp till 3-4 år, att säga att de ska nog helst bo hos mamman, det är bäst. Det menar du, det finns inget stöd för? Nej, det menar jag att det absolut saknas stöd. Du ska vidare nu faktiskt direkt till ett forskarmöte i Tyskland för att prata om de här sakerna. Hur ser man på det här i andra länder? Jag tror inte att det finns något annat land där växelvis boende är lika vanligt som i Sverige. I Tyskland till exempel så har man en familjepolitik som helt och hållet stöder att barnet är hos sin mamma efter en separation. För några år sedan fanns det inte ens ett ord för växelvis boende på tyska, sa kollegor till mig. Medan det i Kanada till exempel är vanligt med växelvis boende, och i vissa stater i USA så är det lika vanligt som i Sverige. Nu kan det komma sig att det är så olika och kontroversiellt i vissa länder. Det handlar ju förstås om synen på jämställdhet i föräldraskapet, om kvinnors plats på arbetsmarknaden och så vidare. Du har egen erfarenhet av växelvis boende. Ja. Vad är ditt bästa råd som förälder i en sån situation? Mitt bästa råd som förälder, ja, men det är ju att komma överens. Att samarbeta, att försöka tycka om varandra och peppa varandra i det här. Och att också se, liksom, att se det som ett familjeliv som man också kan vara stolt över. För mig var det en lång resa att bli stolt över min familj så som den ser ut idag. Jag tycker det finns mycket skam förknippat med separationer, fortfarande faktiskt. Men så är det inte liksom. De flesta av våra barn mår bra, och vi kan hitta sätt att leva familjeliv här också som blir bra för oss alla.